och välkomna till veckans UTK. Jag heter Sasha och den här veckan kommer vi träna lite djupare på volley. Tidigare har vi pratat om volleyteknik, men den här veckan kommer vi träna lite mer på taktik och hur man på bästa sättet tar sig fram till nätet. Det är självklart lättast att ta sina volleys långt fram i nätet, men när man spelar en match då kan man bli tvingad att spela en volley längre bak i banan. När man spelar sin första volley, då vill man sikta ganska djupt över på andra sidan, för det pressar motståndaren och ger dig tid för att komma fram, köra ett split step och avgöra bollen på nästa volley. Så på sin första volley, då kommer man fram, böjer på knäna, siktar ganska långt i banan och så kan man avgöra på sista bollen. När vi har väl slagit vårt grundslag, då fortsätter man fram i bollens riktning och sen fortsätter man fram till nätet och avgör poängen. Och när man är väl här framme vid nätet, då ska man våga stanna här. Man vill inte vara feg och försöka backa, utan vara här framme så att man kan avgöra nästa boll. Tre saker att tänka på under denna vecka är att efter man har slagit sitt grundslag, att man fortsätter fram i bollens riktning. När man spelar sin första volley, då ska man spela med säkerhet och försöka slå djupt. Och när man väl kommer fram till nätet, att man ska vara bestämd och äga nätet. Tack för idag. Vi ses i hallen.